Varmt välkomna till detta Almedalsseminarium lördag morgon för oss som är på plats och vilken tid som helst på dygnet och vilken dag som helst i veckan för alla oss som tittar på det via länk. Och de går ju förstås att kombinera. Jag kommer själv att vara på plats förstås som moderator. Mattias Goldman heter jag från 2030-sekretariatet. Och kommer sen att njuta av att gå tillbaka och titta på det igen och fånga upp de där nyanserna och detaljerna och namnen på deltagarna som jag vill följa upp och använda i mitt arbete för att vi ska nå 2030-målet. 2030-målet, 70% minskad klimatpåverkan från transportsektorn i Sverige jämfört med år 2010, är det övergripande målet för allt som händer här på 2030-arenan. Alla de olika webbinarium som man kan titta på i efterhand. Och när man pratar och tänker på hur vi ska ställa om transportsektorn så är det ofta fokus på mer av grejer. Fler elbilar, fler som väljer cykeln, mer. Och då är jag så väldigt glad att vi här på 2030-sekretariatet tillåter oss att tillsammans med er diskutera hur kan vi bli effektivare då. Vi tillåter oss också att diskutera frågan som kanske inte alltid hamnar på löpsedlarna, nämligen godset. Och godset är ju ryggraden i hur vi alla kan få frukost, hur vi alla kan få kläderna vi har på oss och hur vårt samhälle kan fungera. Så det är värt att diskutera mer. Och man glömmer också bort att vi ju faktiskt har kommit överens om att vi har ett effektiviseringsmål i Sverige och EU. Vi ska i Sverige halvera mängden energi som går åt per krona. Så att vi relaterar detta till hur mycket har vi i ruljans av pengar och så ska vi bli dubbelt så smarta som vi var en gång i tiden. Och det där glöms ofta bort i samtalet och just därför är den här panelen, den här diskussionen så oerhört viktig. Vi ska börja med att min kollega på 2030-sekretariatet Maria Stenström något ringar in behovet, värdet och förutsättningarna för effektiv logistik. Och sen så har vi dagens värd för detta samtal, Inquire, där grundaren Björn Paulsson förklarar vad de förestår och hur det faktiskt går att vara mycket, mycket effektivare i godsflödena. Och dessutom tror jag att man tjänar en slant på att vara smartare. Och därefter så kommer jag att när de väl kommer upp presentera en illustrer panel med expertiserna inom effektiva godsflöden. Hur gör vi då för att bli smartare tillsammans? Och allt detta ska vi göra på bara 45 minuter, så nu är det hög tid att komma igång. Och då ber jag oss alla att med en varm applåd välkomna Maria Stenström. Men tack så mycket. Precis som Mattias sa så är vi ju här för att vi har ett mål att tillsammans uppfylla. Att vi ska reducera koldioxid med 70% till 2030. Det är 7 år kvar. Och varför fick vi det här sektorsmålet? För att transportsektorn, det är det handlar om, står för 1/3 av Sveriges klimatutsläpp. Och vägtransporterna står för 90% av dem. Så det här vi ska prata om idag är så högaktuellt och precis som Mattias säger, kanske inte det vi har pratat mest om. Vi pratar väldigt mycket om elektrifierade lätta bilar och privatmarknad och laddstationer. Hur uppnår vi det här? Det gör vi genom att jobba med bilen, bränslet, beteendet. Det vill säga, det finns inte bara en lösning. Vi måste jobba med många lösningar. Små bidrag, stora aktörer, små aktörer. Små förflyttningar, stora kliv. Och med bilen, som mina menar, för oss så innebär det alla transportslag. Så det är de på räls, det är de på asfalt, det är de i luften, de i vattnet. Med bränslet är det allt som inte är fossilt. För kampen står mot det fossila. Ibland ställer vi våra egna andra olika nya bra alternativ mot varandra och debatterar det. Och så glömmer vi, vad är det vi vill ha bort? Är det fossila? Beroendet av fel länder. Blir självförsörjningen om att producera själva. Och det sista beteendet, det pratar vi nästan inte alls om. För det handlar ju väldigt mycket om att det är behov av mer transporter som skapas av hur vi beter oss och genererar det här att där vi kanske som privatmänniskor behöver bli smartare. Ni vet, e-handeln har ökat. Alltså att handeln ökar är kanske inget problem, men att vi har returer och halvfulla lastbilar tillbaka, det är ett problem. Och då kan man ju fråga sig, hur går det då? Ja, på de här första åren har vi reducerat 30%. Det har vi gjort genom effektivare fordon, mer biodrivmedel och framförallt reduktionsplikt. Det är 7 år kvar. Under pandemin så minskade vi under det året 10%. Och det är ungefär den volymen eller reduktionen vi behöver ha per år. Och hur vet vi
då hur det går? Jo, vi följer det med 40 indikationer, det kan ni se på våra hemsidor. Och en indikator är någonting, en delmängd som gör att vi kan bedöma och tro om vi kommer att nå målet. Och för godstransporter så handlar det om hur långa sträckor, hur mycket gods transporterar vi på lastbil med mera. Det finns en mängd saker att se. Där går det inte tillräckligt fort, det görs inte tillräckligt mycket, för det har inte varit fokus på det. Det andra vi gör är scenarier där vi lägger in transportsystemets utveckling i energisystemet, för de hänger ihop. Och så tittar vi på om vi lägger in nuvarande politik, både i Sverige och EU. Hur går det då? Och för ett år sedan så såg det ut som det skulle kunna gå. Vi höjer tempot lite, vi gör lite mer. Men nu har vi en ny politik. Vi har samma mål. Den nya politiken har dratt undan de tyngsta redskapen som har gjort att vi har nått de här 30%, det vill säga reduktionsplikten, och på senare tid även då bonusen för att inköpa elektriska fordon, tunga som lätta. Målet består, vi har förlorat kraft då i att jobba med bilen och bränslet, de som har gett oss de här 30% reduktion. Det vill säga, det blir mycket, mycket viktigare att jobba med beteendefrågor. Och då är det lätt att tro att det bara handlar, vad är en beteendefråga? Det handlar om att skapa ett mer transporteffektivt samhälle. Både för oss som privatpersoner, hur vi reser, men också med godstransporterna. Det är det vi ska göra, det är det vi ska prata om. Men det vi också behöver med oss är, under alla de här åren så har alltså transportarbetet ökat. Ändå har vi nått 30%. Så något bra gör vi, och det förväntas öka ganska mycket fortsatt. Och det är inte negativt, så det betyder ju att vi tror att det ska gå bra för Sverige. Problemet är ju när vi inte längre har de här redskapen. Det är ganska ensidigt fokus på att vi ska elektrifiera som lösning. Och bara för att ge er, ni måste leta med en lappa, för nu är det nämligen siffror jag ska säga. Och de är svåra att komma ihåg. Nu hittar jag dem inte, jag säger dem ändå. Det finns 5 miljoner personbilar, även om när försäljningstakten var mer än 50% av nyförsäljningen var elbilar, det är den inte längre, så är det fortfarande 450 miljoner, eller 4,5 miljoner fossildrivna bilar kvar. På lätta lastbilar så tror jag volymen är mer än 600 000. Där är andelen el mindre än 5%, trots bonusmalus. Och på tunga så tror jag det finns under 100 000, och där är det alltså 0,8%. Det vill säga, vi kan inte förlita oss på att elektrifiera de här fordonen och tro att det hjälper. För ni vet hur länge en bil håller. Det går långsamt. Vi måste göra mer. Vi måste vara smartare. Göra det här transportarbetet med de här fordonen på ett mycket smartare sätt. Och därför är det grymt spännande att lyssna på vad ni Inquire har att berätta. Det gäller att vara smart nu, inte bara muskel. Massa. Och Maria, du ska inte bara lyssna, utan du sitter också hela de här dagarna och mentalt lägger ett 2030-pussel. Förklara lite. Men 2030-pusslet handlar ju om att inte ensidigt fokusera på en lösning. Bilen, bränslet, beteendet. Det är de tillsammans och de aktörer som är i vår partnerskara och ute i näringslivet. Det är vi tillsammans som lägger pussel för pussel, bit för bit. Och där man inte ska negligera någonting. Och att se detta i ett större sammanhang också, att det handlar inte bara om transportsektorn, det handlar om energisystemet. Och där är det också pusselbitar som måste läggas rätt, för att elektrifieringen, ni vet, om vi fortfarande inte har grön el eller fossilfri el, så är ju inte elektrifieringen av värdet. Så det är ett pussel som är stort, det är svårt, spännande, men det är det vi gör tillsammans, och det är därför vi är här. Och framförallt vi lyfter upp beteendefrågan som en jätteviktig pusselbit. Och vi ber dig, Maria, att komma tillbaka på slutet och berätta, hur ser de här pusselbitarna ut som du har fått? Har du fått några bra pusselbitar? Är 2030-pusslet nästan lagt nu när vi nästan är färdiga med årets Almedalen? Så vi tackar dig just nu, och så kommer du tillbaka på slutet. Och så är vi ju nyfikna förstås på dagens värld Inquire. Vad är det de föreslår då som kan vara en så viktig del i? Och vad kan det vara en pusselbit i att klara 2030-pusslet och det effektiva godsflödena? Så då ber vi Björn Paulsson, som grundat Inquire, att komma upp. Och du ska ge oss en liten presentation genom att klicka neråt på den där. Så kommer. Perfekt. Tack. Varsågod. Kul att vara här. Och kul att få lyfta de här frågorna med transporteffektivitet på agendan. De är, som Maria sa, bortglömda, tycker vi, i hela elektrifiering- och teknikfrågan. Och oavsett egentligen vilka typer av tekniker vi använder i framtiden, så måste vi se till att vara transporteffektiva.
Inquire är ett bolag som har jobbat med de här frågorna de sista 15 åren och jobbar tillsammans med många stora namnkunniga bolag i Sverige och har en ansenlig mängd godstransporter eller gods genom oss. Vi har inga bilar, utan vi jobbar med en disruptiv affärsmodell, vi jobbar med en techplattform och vi jobbar med en väldigt, väldigt djup branschkunskap som vi anser är fullständigt nödvändigt för att klara den här omställningen. Och 2030-målet är ju givetvis enormt viktigt för våran del för att verkligen pusha den här frågan. Vi pratar väldigt mycket fyllnadsgrad och 92% fyllnadsgrad kan man ju tycka kanske är, varför har vi inte 100 kan man ju tycka då. Men tittar man i de europeiska transporterna generellt eller totalt så ligger vi på ungefär 60% i fyllnadsgrad i transporterna. Och det är ju... Hjälp oss alla, det är någon där som tittar på detta på länk som inte visste vad fyllnadsgrad är. Fyllnadsgrad, hur mycket får vi gods, alltså hur lite luft transporterar vi i fordonen egentligen, totalt sett då. Transporteffektiviteten. Och det där är det absolut viktigaste att hålla ordning på, anser vi. Och som sagt, 60% ungefär generellt. Och det är ju en enorm potential. Tittar vi på de delarna som vi har gjort tillsammans med några av våra partners och kunder som är här idag, Elgiganten och Martin Servera till exempel, så har vi lyckats öka den där fyllnadsgraden till 92% med de här metoderna, vilket är enormt viktigt. Så det som vi vill sätta på agendan egentligen, det är parallelliteten, att vi jobbar både med de här effektivitetsfrågorna och teknikfrågorna, men väldigt mycket ur ett varuägarperspektiv, för det är hos varuägaren och hos beställaren av transporter som vi faktiskt kan göra den riktiga skillnaden. Få tag på ordrarna tidigare, jobba med det där och ha ordning på kundlöftet. Och sen så jobbar vi med alltihopa däremellan. Jätteviktigt. Jag nämnde disruptiva affärsmodeller. Det är jäkligt viktigt att vi nu en gång för alla verkligen vänder in och ut på affärsmodellerna och tittar på hur vi ska jobba i framtiden. För att så som vi har jobbat tidigare kommer det inte att gå att jobba. Vi kan inte ha mellanled som inte skapar värde, utan alla som är med i kedjan måste skapa ett värde för den här förändringen. Så som vi arbetar så kopplar vi ihop varuägare med transportör direkt utan mellanled för att kunna kalla en spade för en spade och sitta tillsammans i ett rum och prata om de sakerna som faktiskt ger skillnad. Transparens. Ja, transportbranschen är väl kanske inte, eller var inte den som var den mest ärliga branschen. Nej, så var det. Och det där måste vi också rätta till. Vi har ett jättestort ansvar i transportbranschen att faktiskt se till att göra de här frågorna mer legitima och att de här frågorna faktiskt kommer upp på bordet. Och det är vårt eget ansvar att se till att våran bransch blir så pass ren så att vi kommer upp. Och det där är faktiskt på väg att hända. Vi märker ju nu när vi är på, framförallt här på Almedalen, att transportfrågorna kommer upp i ljuset på ett helt annat sätt än vad de har gjort tidigare. Och där har vi haft hjälp av både containerproblematiken vi hade förra året och pandemin och så vidare med e-handelsboomen. Så att där har vi verkligen fått en boost i de här frågorna. Och inte minst hela hållbarhetsfrågan när vi pratar både den sociala, ekologiska och ekonomiska frågan. Det här är inte mellanmjölk och det är väldigt viktigt att komma ihåg. Det är enormt komplext att få det här att fungera. Men det är också fullt möjligt och det är det som är så intressant tycker jag när vi exemplifierar de här sakerna som vi faktiskt gör. Elgiganten till exempel, Tony kommer vara med här uppe sen i panelen. Med Elgiganten så skapade vi redan för 10 år sedan någonting vi kallar för logistik med hjärtat. Där vi gick till grunden med allting som vi gör. Vi gick långt in i processerna i Elgiganten. Jobbade med varuflödet hela vägen ifrån kundorden och kan styra den rätt hela vägen ut. Vi tog bort mellanled som gjorde att vi skapade ekonomiska förutsättningar för att ha en socialt korrekt aspekt mot chaufförer och så vidare. Och man ser att alla de här effekterna man får när man går långt in i processerna och aggregerar upp de finansiella effekterna man får kan man återanvända då till teknik eller utvecklingsaktiviteter som är till gagn för den totala effektiviteten. Då. Så jätteintressant. Martin Servera är här idag också som har ett bolag som heter KGA Logistik som har gått i allians med 4 stycken andra konkurrenter för sin distribution till Systembolaget. Där alltså 5 stycken konkurrenter samarbetar helt transparent och helt öppet för att uppnå effekter. Vilket är enormt häftigt. Men som sagt, vi måste komma ihåg att
vi kan inte bara göra det ifrån den klassiska transportorden och framåt, utan vi måste gå längre in i processerna för att jobba med det. Men det är fullt möjligt och det är bevisat. Och det är skalbart och det är jäkligt intressant. Den här bilden får representera att alla måste med. Precis som jag sa, det går inte att tro att vi kan bara skylla på transportören och trycka transportören framför oss. Vi lyssnade igår, eller lyssnade vid flera tillfällen på Svensk Handel. Och de pratar om att man måste ha tillgänglighet och tillförlitlighet och pris. Det är viktiga saker för dem. Och jag tycker att vi måste byta ut den här frågan pris till kostnad och effektivitet. För att pris på en transport och en chaufför och så vidare, den kan vi inte påverka så jäkla mycket. Men däremot hur vi använder de här sakerna, det kan vi använda. Eller verkligen förändra och se på ett annat sätt. Så det är en väldigt viktig fråga tycker jag. Och sen även internt att vi får med allihopa. För att det här är ingenting som bara transportavdelningen gör. Utan det är lager, det är plock och pack, det är hela orderstrukturen, det är butikerna som Tony representerar. Alla måste vara med i den här förändringen. För att det finns också massa andra kvalitativa saker som vi ska tillgodose under den här resan. Och den här bilden tycker jag också är jätteviktig. Det måste bli slut på kortsiktiga avtal. Vi måste välja våra partners och hjälpa varandra och hitta samarbetspartners där vi kan väldigt långsiktigt arbeta tillsammans. Och då snackar jag kanske 8-10 år där vi måste ha ett commitment mot varandra. Och i den där resan så måste vi också se till att hela tiden göra varandra stolta och imponera på varandra. Och jag tror att har vi de här 2030-målen och andra mål som vi tillsammans siktar mot, så är det mycket, mycket lättare att också hitta ett långsiktigt samarbete. Det är väldigt kort eller svårt att förklara hela metodiken på 5 minuter, men det finns några sådana ingredienser som är väldigt viktiga, och det är transparensen, det är affärsmodellerna, det är de långsiktiga delarna eller långsiktiga förhållandena som vi måste ha med oss. Och sen ska vi givetvis använda all ny smart teknik som vi kan finna, AI, längre fordon och så vidare. Tack så mycket, Björn. Och nu står det i mitt manus att du ska kliva ner, men jag ångrar mig. Kan inte du vara kvar? Ja, men absolut. Ja, underbart. Och så bjuder vi upp vår illustra panel av effektiva godsflöden och ger dem en varm applåd en och en. Börjar med Katrin Löfqvist som är hållbarhetschef på Bring. Fortsätter med Tony som redan är omnämnd. Otterbjerg Winkler, hållbarhetschef på Elgiganten. Tackar. Hej. Vi har Lars Reinholdsson som är vd på LBC. Vi har Emily Hansson som är hållbarhets- och kvalitetschef på redan omnämnda Martin och Servera. Och vi har Fredrik Landegren som är vd på TRV. Jag flyttar den här lite. Ja, vi gör det. Och så kommer ni här. Står där borta. Jättebra. Ja, ställde sist. Kom lite närmare här. Vi täcker scenen, ja, exakt, ja. Exakt. Bra. Vi ska inte gömma oss bakom några bord. Vi är inte här för att sälja bord, utan för att lösa effektivitetsutmaningen inom godset. Och då vill jag börja där med liksom den kanske mest för mig uppseendeväckande siffran i presentationen från Björn. 60% fyllnadsgrad har man i genomsnitt. Om vi tänker oss 10 lastbilar, då går 4 av dem tomma, enkelt uttryckt. Jag tycker att det verkar ju sjukt ineffektivt och dåligt. Varför är det så? Ja, men alltså, jag vet inte om det är hela sanningen. Det är ju så att transportbranschen lever ju på att effektivisera. Det är där vi tjänar pengar. Att vi kan ha så mycket eller så hög fyllnadsgrad som möjligt. Så jag tror nog att utmaningen är ju egentligen att vi måste samarbeta. Mm. Ja, ja. Alltså, vi jobbar så bra som vi kan och ni jobbar så bra som ni kan. Men om vi skulle jobba tillsammans så skulle det bli ännu bättre. Och det ska vi komma tillbaka till, för det var också, du hade ditt forever där, en lång relation med varandra och större förtroende, hur vi bygger det. Det ska vi komma tillbaka till. Tack så länge. Tony, förlåt. Varsågod. Ja, jag tänkte ju säga att just det med vårat mål är ju någonstans att transportera så lite luft som möjligt. Och vi köper ju transporterna. Alltså det är ju någonting som vi har ett bra samarbete, vill jag säga. Men det som vi mäter är ju antal luft, eller hur mycket luft som transporteras. Och vi försöker ju påverka det genom att just ha adaptiva leveransplaner och sådant för att minska just luften. Och det är just det här med hur man kommer dit. Ja, men det är ju samarbeten, jag tänker samlastning, jag tänker att det är väldigt viktigt. Kommer tillbaka till och precisera.
Vi har ju lags förstås på står LBC för lastbilscentralen längre eller? Nej, men jag tror ju att vet du, vi måste tillåta oss lite längre ledtid. Din skjorta kanske inte behöver komma imorgon. Du kanske kan nöja dig med att den kommer nästa vecka eller till och med om en månad. Och då har vi lite större möjligheter att kunna jämna ut flöden. För det är veckoflöden, det är timflöden, det är säsongsversioner som driver ineffektivitet i systemen. Då har vi väldigt stora svängningar under veckor, möter och timmar och så vidare. Har vi ett större fönster så finns det större möjligheter för oss som logistikoperatörer att jämna ut flödet och skapa bättre fyllnadsgrad i systemen. Jättebra, det var ju lite av det som Maria också var inne på i sin inledning, att fria returer, mycket av de här villkoren är kanske boven i dramat. Det ska vi prata mer om. Hur ser det ut, Emily, på Martin och Servera? Ja, men vi har ju precis som alla andra mål och liksom önskemål om att fylla och öka effektiviteten. Men jag håller precis med. Det finns ju drivkrafter som går åt andra hållet. Och där är det ju att just ha längre leveransfönster så man kan jobba med samlastning och så. Så kunden här är ju väldigt viktig att få med oss på den här omställningen. Och också, jag tänker så här, det finns ju många fördelar med att effektivisera, och vi har pratat miljö och vi har pratat ekonomi. Men vi får inte glömma att det också finns en social dimension i det här. Att vi får en säkrare stadsmiljö och runt skolor, att vi inte kör många gånger och så. Så att det finns många hållbarhetsdimensioner som man har att vinna på en effektivare logistik. Jag är så väldigt glad att du tar upp det där, för att ibland kan man ju tänka att okej, det där får ni väl lösa sinsemellan så gör vi något roligare. Men du berättar att det här är till glädje för oss alla. Mm. Fredrik, de andra bryr jag mig inte om förklara. Martin och Servera, Elgiganten, det vet vi. Men TRB, det finns någon som inte har koll på det. Är det så? Ja, längst där in i kameran. Det är klart. Det hör man ju Lars Reynoldsson, LBC-frakt. Det är ju lastbilscentral i Värmland som han driver. Eller hur? Ja, ja. Det finns 10 stycken stora lastbilscentraler i Sverige som har skrivit under ett klimatprotokoll. De 10 lastbilscentralerna ska vara klimatneutrala redan 2026. Nej, förlåt, inte klimatneutrala. 70% reduktion redan 2026. 2030-målet, 4 år tidigare. 4 år tidigare, det är tufft. Och klimatneutrala har de som målbild att vara 2035. De 10 lastbilscentralerna, det är TRBs delägarföretag. Däribland LBC-frakt i Värmland. Kort, så. One-liners pratade Goldman om. Det är bra. Mer samverkan. Samverkan är ett bra ord. Mer samverkan mellan transportsäljare och transportköpare. Precis som ni alla har varit inne på. Varför inte våra chaufförer skulle kunna ha egen nyckel och kunna lämna av grejer när det inte finns personal på plats att ta emot. Vi upplever det i TRB-gruppen bland våra delägarföretag ganska ofta det här. Att ja, men vi kan inte ta emot godset för vi har inte personal på plats. Nej, men vi har ganska duktig personal som kan lämna av godset ändå. Om vi bara hittar en gemensam lösning. Så att mer samverkan, precis som alla andra varit inne på. Just så, därför att när man tittar på hierarki, vad är det som vi behöver prata om här? Så blir det ju som att samverkan toppar. Och samverkan toppar alltid Almedalen. Och när man lämnar Almedalen så är det liksom med någon slags först god känsla. Åh, vi ska jobba mer tillsammans. Men sen så blir man så här, vänta, vad var substansen i detta då? Och det är det vi måste hitta nu här tillsammans. Fredrik har redan börjat lite grann med att prata om att det kan handla om så enkla saker som att dela nycklar för att, och mer lita på varandra. Och du började med att du vill ha närmare samverkan. Tror jag det? Klart du vill ha långa kontakter. Samarbete säger jag då. Ja. Samverkan tycker jag är lite för diffust. Sådär, för okay. Att det handlar mer om att diskutera och göra utredningar och... Ja. Men samarbete, och det var en annan klok kund som vi har som heter Kopparbergs Bryggeri som är med i det här samarbetet, och de sa det att titta på ordet samarbete, vad är störst utav det? Jo, det är arbete. Just det. Och det gäller att inte bara säga att man ska samarbeta med andra, utan när man gör det så måste man hela tiden ha motivationen eller drivkraften att arbeta mer än de andra för att det här ska ske. Och är det framförallt godsköparen och godstransportutföraren, eller vilka ska vara med i det här sammanhanget? Nej, men varuägaren, alltså den riktiga varuägaren, den som faktiskt kan vara med och påverka på riktigt, är ju den som vi måste börja med, tycker jag. Och sen så ska vi givetvis gå hela vägen ut till chauffören. Björn lyfter ju både Martin och Servera och Elgiganten som positiva exempel på hur man kan samarbeta. Vad gör ni? Ja, men så... Genom att sätta ett mål någonstans på hur mycket luft som vi ska transportera så får man ju börja kolla på, alltså så här,
vi kollar ju på leveransplaner. Vi måste ha ett visst antal. Kundlöftet är ju ganska viktigt. Vi har varit inne lite grann på det. Alltså kunden vill ju ha en leverans vid vissa tillfällen. Och det är ju svårt att säga nej till. För då kommer vi tappa kunder. Alltså vi måste ju någonstans hålla ett kundlöfte. Men då gäller det också att vi måste kunna arbeta lite adaptivt i just det. Vad är det för någonting som behövs i tid? Men kan vi fylla upp transporten med exempelvis kampanjgods så att vi kan vara flexibla med det vi kan vara flexibla med? Och i tillägg till det sen så tänker jag liksom samlastning är ju intressant. Men om jag transporterar, om jag skickar iväg en lastbil som har 60% fyllnadsgrad, den kanske kan plocka upp någonting på vägen upp så att det blir mer fyllnadsgrad. Men också returtransporten tycker jag är väldigt viktigt att kolla på. Returtransporten, man har lämnat alla grejer som du vill ha och så ska lastbilen inte gå tom tillbaka. Förstås. Nej, men exakt. Det är viktigt. Vår största drivkraft till att samarbeta, det är ju klimatpåverkan helt enkelt, att minska den. Och vi har ju mål till 2030. Och inom vårt logistikbolag där vi äger egen logistik, där har vi ju redan idag hälften av bilarna är el- eller biogasbilar. Och de här bilarna är ju dyra och de behöver gå fulla och jämnt egentligen. Så vi måste jobba jättemycket med våra kundbeteenden och öka effektiviteten med dem så att de lönar sig. Och vi har helt slutat att köpa fossildrivna bilar. Så att vi ska hinna med vårt 2030-mål. Underbart. Och när vi hör från Elgiganten att man börjar samlas, kan man köra era mackor och era datorer i samma? Nej, här är det ett samarbete där vi har ungefär samma produkter. Vi har ju lite specifika krav på våra livsmedelsprodukter där vi alltid har en frysdel och så. Så där behöver vi ju det. Men det är klart att det finns många som levererar sådana varor också där man kan samarbeta. Katrin, ni på Bring levererar transporter och väldigt många. Hur får ni ihop det? Ja, men alltså, jag ser faktiskt en trend, en ljusning i mörkret. Yes. Och det är, alltså, vi har alltid sagt att vi älskar kunder som ställer krav. Speciellt då på hållbarhet. Och det vi ser är att vi har fler och fler kunder som gärna vill sätta sig ner runt samma bord och prata om det här på riktigt. Hur kan vi liksom bli ännu smartare, hitta på nya lösningar, göra på ett annat sätt för att bli ännu mer effektiva. Och jag tror att vi måste ha fler sådana sittningar med våra kunder. Vi måste utvidga ringen så att det inte bara är vi och kunden utan det är kanske andra transportörer eller andra liksom kedjor som är med i det här samtalet. För det är först då när vi har samma bild som vi kan göra det här på ett smart sätt. Och vi som inte blir inbjudna till de där samtalen, vad händer? Vad händer? Ja, men det är jättespännande när man kan liksom vara öppen med varandra och så här har vi en utmaning, kan vi göra det här på ett annat sätt, kan vi ha andra tider för att, precis som Lars var inne på, liksom dra ner antal transporter, kan vi jobba med någon annan leverantör som ändå kör där precis den tiden, alltså att man måste liksom blotta lite på skinnet, alltså det måste, eller, ja, man måste vara ärlig och öppen och våga liksom prata om saker och ting. Lars, vad händer när det blir som bäst det här mötet och samarbetet? Nej, men det handlar ju om att du har öppna nätverk. Du inte har stängda dörrar utan att du kan släppa in alla aktörer i en distributionslösning eller en terminallösning så du kan få så stor utnyttjande som möjligt. Du kan ju tänka kollektivtrafik för gods. Liksom. Det är ju ett så vi tänker. Med en app då, ja. Naturligtvis. Ja, naturligtvis. Ja. det är klart att det är en utmaning med IT-systemen och försöka få ihop det där. Men ändå, så vi vill ju dela vår infrastruktur i våra terminaler, våra fordon, vår laddinfrastruktur, våra elbilar, våra biogasbilar. För att naturligtvis tjäna mer pengar, men också dela kunskap och infrastruktur. För vi tror att det är den vägen som man kan nå 2030 målen. Dela. Fredrik, du började med det här något så enkelt och vardagligt och begripligt för oss alla som att man kanske ska dela nycklar med varandra. Fortsätt fylla på den här listan med konkreta grejer. Vi har ett exempel från ett av TRB-delägarföretagen som kör samdistribution för ett antal kommuner i sin region. Där har vi räknat på att ersätta de här distributionsbilarna som går ut ifrån samdistributionslagret ut till kommunernas mottagningshubbar. Väldigt bra transporter att elektrifiera, tycker vi. När vi presenterar det för de här kommunerna så tycker de att det blir väldigt dyrt. Det blir för dyrt. Så att vi har inte fått igenom det helt enkelt. Men då hör det till saken att vi får bara leverera fram till klockan 12. Till midnatt.
Nej, 12 på dagen. Dag. Mm. Sen finns det inte personal som då kan ta emot godset. Men hade vi då kunnat hitta en lösning där vi kan lämna av godset ändå, så hade vi faktiskt kunnat ersätta 2 diesellastbilar med en ellastbil. Och då fått effektivare transporter, en billigare lösning för både oss och de här kommunerna. Så det är ett lysande exempel ifrån verkligheten där vi skulle behöva ha lite mer, inte samverkan då, Björn. Samarbete. Bara för att visa att jag är lyhörd och lyssna när jag blir tillrättavisad så vackert. För lyssna lite bättre, samarbete. Fredrik, ert klimatmål på TV -70% till 2030 som vi alla har, men till 2026, det är ju svintufft. Hur mycket har ökat samverkan, samarbete, del i att nå dessa mål? Alltså det är ju grunden i TRB. Alltså de här 10 lastbilscentralerna samarbetar, utbyter erfarenheter med varandra och hjälper varandra. Testar olika saker, olika tekniker i olika steg. Så att de här klimatmålen som vi har satt i det gemensamma klimatprotokollet, det är ju tanken att de här 10 lastbilscentralerna ska uppfylla de målen tillsammans. Så att det är mycket samarbete i TRB-gruppen skulle jag säga. Björn, du pratade för en stund sedan om värdet av riktigt långa samarbeten för att skapa det här förtroendet. Man träffas inte en gång hos Katrin, utan man återkommer till det där ofta bordet. Ofta träffas man. Ofta träffas man. Länge. Alltså, under lång tid. Men 8-10 år, det känns oändligt länge för att föreslå kunden. Vad händer när du säger att vi ska samarbeta i 10 år? Nej, men jag tycker att det finns goda argument för det, både för transportörer i dagsläget där de kan påvisa med investeringar och ganska dyr teknik. Men när vi ska in och ändra i processer och arbetssätt hos företag, då tar det lång tid. Vi kan ta Elgiganten igen som exempel. Det är faktiskt där som jag har jobbat absolut djupast på de här frågorna. Där började vi för ungefär 12 år sedan att samarbeta. Och att gå från en gammal speditionsmodell till en den här modellen som vi jobbar med nu, det tog ungefär 5 år tror jag innan saker och ting började sitta ordentligt. Och sen kan du börja skörda frukten av det här. Så det går inte att tro att det liksom har gjort så här. Utan, så krävs det också rätt människor. Absolut. Ja. Det är för fel personer vi bordet. Jag är så glad att du lyfter det, för inte minst logistik. Och det är lätt att vi tänker här en spännande app och någon slags nästan artificiell intelligens som ni jobbar med. Men i grunden så står vi här därför att vi signalerar att det är rätt människor, rätt drivkrafter. Och jag vill gärna ta vidare på det. Hur fångar vi in rätt människor och hur får vi dem att leverera rätt saker mot våra mål? Det vill jag höra från dig, Emily. Ja, jag tänker att vi behöver alla ta till oss frågan och allvaret i det här. Att man börjar där och kanske jobbar med kommunikation i hela verksamheten. För det handlar mycket om att få till samtalen som vi har pratat om här nu. Och samverkan. Så stå på sådana här forum till exempel och prata om det här är väl en bra. För att visst är det så, Fredrik, att alltså, om lastbilschauffören inte vill, då händer inte mycket. Men vi måste ju ha med alla på tåget. Så är det ju. Alla måste vara med och alla. Och det upplever vi att vi ser en också positiv ljusning. Jag säger som Katrin. Yes. Lite mer förståelse. Jag tycker att våra chaufförer driver på och verkligen intresserar sig för hållbarhetsfrågor och är intresserade och också vill hjälpa till. Och vi måste ju hjälpas åt allihopa. Vi måste ju samarbeta. Björn, hur engagerar man alla? Nej, men jag ville bara säga att vi just det här att få de här människorna till branschen som vi verkligen behöver för att utföra det här. Och det är så jäkla många nivåer. Det är ju allt ifrån terminalarbetare och chaufförer till programmerare och innovatörer och alltihopa däremellan. Men vi har skapat en arena i Lidköping av alla ställen som 2030-sekretariatet var med och invigde för några månader sedan. Som just ska vara den här platsen där vi ska träffas för att diskutera de här frågorna. Och det är branschorganisationer, det är transportörer, det är andra aktörer, varuvägar och så vidare. Där vi träffas för att prata om de här frågorna. Och där har vi också byggt det på ett sådant sätt att det är mitt i det operativa som vi faktiskt jobbar med de här frågorna och har de här seminarierna. Så att man liksom får den här verklighetsförankringen hela tiden som jag tycker är väldigt, väldigt viktig. För att vi har inte tid att hålla på med allt för långa och många utredningar, utan det måste göra saker nu och det är jäkligt viktigt. Mm. Tony? Nej, men jag vill bara flika in kring samarbete, för vi har ju, vi har ju en gång per år en logistikdag där vi bjuder in alla våra samarbetspartner och pratar. Och där tror jag också är viktigt att liksom ha det forumet där vi kan prata, samtala. Så vi har också en tydlighet i vad
vad vi vill få ut. Vad vill vi, vart är vårt mål och hur kan vi tillsammans nå det målet? Den tror jag är viktig. Jag tänkte också apropå på långsiktighet eller ha ett långvarigt samarbete. Det tar en liten tid att få ett förtroende. Mm. Och jag tänker, nu har ju inte vi gett några nycklar för att kunna leverera produkter. Men vi har ju högvärdeprodukter och en högriskprodukt då, visserligen. Men om vi skulle komma dit eller om vi ska komma dit, då måste bygga det väldigt mycket på tillit också. Mm. Och det, då krävs det en lång horisont. Det vet vi alla att när man lämnar över nyckeln till någon, det är ett stort skede i ens liv. Ja, det är också bra sagt. jag tänkte på det. Alltså, den största anledningen till att vi jobbar med hållbarhet, det är ju för att vi ska attrahera liksom rätt människor imorgon och idag. Och då gäller det hela hållbarhetsfrågan. Men sen är det ju så att logistikbranschen är ju egentligen så här, vi har gjort väldigt mycket lika i 100 år. Alltså det har skett lite utveckling. Men det finns jättemycket traditioner. Nu senaste 10 åren så har det hänt väldigt mycket. Det kommer mycket olika nya företag, affärslösningar. Och det är bra för det utmanar oss. Och när vi blir utmanade då måste vi liksom ruska om i huvudet och tänka nytt. Vad kan vi göra för att bli ännu smartare, för att ha en plats i framtiden? Så det är bra att det händer saker och att vi måste se det som en möjlighet och jobba ännu mer starkare tillsammans. Mm. Och Lars, du började på ett väldigt värdefullt sätt för oss alla att koka ner detta till vi som köper en transport. Vilka villkor ställer vi och vilka villkor går man med på? Och alla har vi varit med om att man erbjudits en fri retur eller leverans inom en halvtimme fast man inte ens bett om det. Hur mycket kan vi lösa av det som vi står här och diskuterar genom att titta på villkor och avtal? Jag tror ju att vi måste titta oss på oss själva, precis som jag försökte beskriva. Liksom, vad har vi för grundläggande behov? Och gå i leveranskedjan och det hållet också. Utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Vi som transportbolag måste se till att våra kunder har koll på vad är det som driver kost. Det är klart att kunder som driver kost blir ju, om inte det tillför någon nytta, så blir inte vi konkurrenskraftiga som leverantör. Och ha den dialogen, det samarbetet, och ha långvariga relationer. Och det blir så tydligt när vi implementerar en ny teknik. Vi implementerar väldigt mycket elbilar i den tunga sidan nu. Och för att räkna hem det är ju en mycket högre investering, har högre kapitalkostnader, så måste vi driva ihop effektiviteten i större utsträckning för att kunna räkna hem det i affärerna. Och då blir det väldigt tydligt, men det är ju också så att en tycker att det är bortkastade pengar för att vi har kört på det här sättet i flera år liksom, och driver kostnad liksom, i fossil. Björn, när du tittar på de olika delarna som gör att vi går från 60 till fenomenala faktiskt och klimatmässigt oerhört värdefulla 92% fyllnadsgrad i lastbilarna, väldigt lite luft kvar mellan paketen där. Hur mycket har villkor, avtal betyder så där? Enormt mycket, åt alla håll så att säga. Det är för, vi var inne på leveransplaner lite grann, för det kan låta liksom simpelt och enkelt, men leveransplanerna och leveranserbjudanden. Vänta, vad är en leveransplan? Leveransplan handlar ju om egentligen hur mycket tid får du på dig att leverera och vilken frekvens ska du leverera. Leveransfönster kan man leveransfönster. Ja. Eller, och det Tony som pratar om är leveranserbjudande till kund. De här måste du ha ordning på. Och det är klart att ska vi få transportapparaten att fungera i detta så måste vi ju ha en väldigt hög flexibilitet hos transportörerna. Men samtidigt ersätta dem så att de inte går under i den här flexibiliteten. Alltså inte ersätta dem utan ersätta dem med pengar. Ja, exakt. Ja. Så att varuägarnas ansvar blir ju att ska man ha en bil som vi inte vet hur mycket gods det kommer att vara på grund av att det är ett väldigt, väldigt kort leverans eller tid på oss att leverera, så måste vi ersätta transportören för en full bil. Och då blir det varuägaren som vårt ansvar att se till att vi har annat gods vi kan fylla den bilen med. Så att avtalen är jätteviktiga. Och i slutändan så finns det, jag kanske inte köper mycket gods, men jag är ändå en kund på något sätt. Vi är alla godskunder. Vad kan man alla bidra där till att det där fönstret blir smartare och villkoren blir hållbarhetsmässigt bättre? Nej, men beteendet som vi har pratat om de här dagarna är ju jäkligt viktigt. Det är ju en hets att allting ska gå så fort. Och det är ju så att man behöver ju inte ha allting så fort. Men sen ska vi inte glömma bort att det finns saker som man måste ha fort. Och de som man kan få fort eller snabbt. Men det är viktigt att jobba med trygghet. Att vi vet när vi får dem. Kommunikation och riktiga. Så att
En tydlighet. Riktig information om när godset kommer och så vidare. Jag tänker just det med kunden som vill ha någonting snabbt. Vissa kunder vill ha saker och ting snabbt och då ska vi kunna erbjuda en snabb leverans. Men jag tror att som konsument kanske man själv också behöver värdera. Behöver jag få den här på exakt den tidsplanen? Vi har ju jobbat ganska mycket med att ha olika leveransfönster. Nu pratar vi direkt till slutkunder visserligen, men att ha olika leveransfönster beroende på hur akut det är. Så att det kan man ju själv värdera, tänker jag, som konsument. Att behöver jag få det exakt den här tidpunkten eller kan jag ha ett längre spann? För att ha ett längre spann, då kan vi jobba mer effektivt med att ha effektiva leveransplaner. Jag vill bara säga det också kring leveransplaner, vill jag också ha sagt att det är en del av hela arbetet. Men vi har ju lyckats minska våra utsläpp från våra centrallager till våra butiker med 30% på ett år. Vilket jag är ganska stolt över, även fast vi inte är nöjda med det. Men mycket av det handlar ju också om att ha en effektiv rutplan eller leveransplan. Vart ska vi köra, hur ska vi köra, vilka stopp ska vi ha och vilken flexibilitet ska vi ha. Och att vi också jobbar med att variera beroende på säsong. Vår försäljning är väldigt säsongsbaserad. Och det är en stor och viktig del av det. Jag vill bara tillägga där först, både Katrin och Tony pratade om det. För att vi ska få göra så för slutkunden, att vi ska få kunna leverera på större tidsfönster och så vidare, så är det ju jäkligt viktigt med tilliten och att vi i transportbranschen blir duktiga på att skapa det förtroendet och faktiskt göra rätt. Det är enormt viktigt, så att beteendet handlar ju inte bara om slutkund, utan beteendet handlar ju även om oss i transportbranschen. Emelie, jag tänker att du har en större utmaning än många andra, därför att dina produkter ska ju fram relativt snabbt. Där kan man inte liksom vänta jättelänge, för då blir inte vi nöjda som ska äta från macken och sådär. Hur gör ni? Nej, men så är det ju. Samtidigt så har vi ju en väldigt fördel av att vi har långsiktiga avtal med många av våra kunder. Där har vi ju den offentliga sektorn som är otroligt viktig för vårt hållbarhetsarbete, som ställer krav på hållbara transporter. Och där kan vi ju samverka genom att vi kan leverera det hållbara transporter till er, men då vill vi också ha möjlighet att leverera under större del av dagen. Vi vill att ni ska beställa samtidigt, så att ni inte beställer varje dag i veckan utan kanske en gång i veckan ändå, för att just göra de här transporterna effektivare mot våra offentliga verksamheter. Och där har vi flera projekt på gång, så att där innoverar vi just inom de här delarna. Berätta om innovationen som du är mest nöjd med. Jo, men där är det att vi har de här nära och långa avtalen med kommuner som då möjliggör att vi just kommer in i deras kök fastän det inte är någon där. Vi har fått nyckeln på flera ställen. Så där bygger vi också väldigt många goda exempel som vi kan sprida till våra andra kunder inom offentlig verksamhet. Tiden går fort när man har viktigt, och Fredrik, du var väldigt tidigt konkret med att det kan handla om nycklarna. Och nu ska vi var och en få avsluta med en central nyckel, eller pusselbit om man så vill, till att lösa effektivare logistik, och som vi sen lägger i 2030-pusslet. Fredrik först. Samarbete då. Ökade samarbeten mellan inte bara transportköpare och transportsäljare, utan även andra aktörer, fordonsleverantörer, drivmedelsleverantörer, systemleverantörer. Alltså fler samarbeten, det kommer vi behöva. Och jag tror också att det här som både Lars och Katrina varit inne på, transporteffektivitet är en överlevnadsfråga för oss i transportbranschen. Det handlar om att vi jobbar mycket med transporteffektivitet redan. Men vi behöver bli mer systematiska och automatisera mer. Och för att kunna göra det, då behöver vi mer samarbeten. Tack. Emelie? Då tänker jag att vi behöver jobba med leveransfönster. Att vi gör att det i sig möjliggör samlastning. Och att vi behöver jobba med våra kunder mycket mer. Nej, jag tror att personalfrågan är absolut viktigaste frågan. Att vi får hela spädden utav personal och förstå vikten utav samarbete, effektivisering och den totala hållbarheten. Vi fokuserar väldigt mycket i hårda termer. Jag tycker att vi fokuserar alldeles för lite på de mjuka värdena. Mm. Jättebra input. Tony? Det blir lite svårare ju längre det går, för de tar ju så väldigt bra saker. Så att jag tänker, om jag ska ha Nu får du vara kort. Ja, exakt. Men jag tänker att då kan jag ju säga förståelse, tänker jag. Alltså förståelse för varandra, men också förståelse för vem som är slutkonsumenten. Mm. Vad kräver slutkonsumenten? För det är ju faktiskt den som är kunden. Det är ju, jag köper ju kanske transporter, men slutkonsumenten är ju den faktiska kunden. Vad är det för någonting de kräver? Vilken logistik är det som vi kan erbjuda? Och de kräver ju sin tur att det ska vara hållbart hela vägen. Det ska vara en del av det. De ska inte behöva tänka på det. Men förståelse och samt allt det där. Allt det där också. Ja. Katrin?
Tänk utanför boxen, tillit och sen agera. Underbart. Björn? Varuvägarperspektivet. Få med varuvägarna. Det är det absolut viktigaste, tycker jag. Jättebra input från er alla. Vi ber dig stanna och tackar övriga panelen med en varm applåd. Och så ber vi Maria komma upp. Du har lagt pussel här under tiden. Har du fått några bra pusselbitar, Maria? Jag har fått både bra pusselbitar och väldigt mycket känsla. Jag känner liksom här uppe är det kärlek på scen. Det är inte längre kravmaskiner där vi ställer krav och säger du ska leverera det här till mig annars kommer jag utföra viten. Utan man öppnar dörren när man vill samma sak. Och då ska jag säga ni har sagt samarbete hur många gånger som helst. Det är det viktigaste. Och det är ett helt nytt sätt att tänka från att vara den här beställar-utförar-rollen. Du sa ju att avtal är skitviktigt, men det är inte det att om du inte gör. Nej, men det är fortfarande ett ramverk man är tvungen att förhålla sig till. Det betyder, och ni har nämnt ordet tillit, och tilliten får vi genom att vi har ett gemensamt mål. Vi vill åt samma håll, och då liksom utvecklar man. Så att jag skulle också vilja lägga till ordet samskapa. Och genom att vi har tillit, transparens, öppna dörrarna så går vi in i varandras verksamhet och blir det liksom, det är inte, vi blir partners. Mm. Och det är genom partnerskap vi utvecklar för att och vill samma sak. Och med detta skulle jag egentligen då vilja säga att den viktigaste pusselbiten är kanske inte ni som står här på scen utan ni som lyssnar nu. Mm. För vad är det som kan accelerera omställningen? Det är att härma de som är duktigast. Och jag tror att vi hade de duktigaste på scenen här. Copy-paste, det är en bra accelerator för att driva klimat. Och en sak som jag hoppas många kan copy-paste och kanske till och med copy-paste improve, 92% samlastning. Björn, slutorden är dina. Ja, inte så lätt att sammanfatta. Men det är just det här att våga öppna upp, vara transparenta. Katina och jag hade jättebra diskussioner igår kväll. Jag har mina åsikter om speditionsbranschen och så vidare. Men de kommer på kant och det är det som är så jäkla viktigt att människor faktiskt orkar och bråka med varandras hjärnor för att vi ska komma framåt. Så nu, alla säger ju samma sak. Alla vill ju det här, så nu handlar det om att göra det. Och vi har möten bokade redan, så att vi kör. Nu handlar det om att göra det. Underbart slutord från dig. Stort tack Björn för att ni tog det här initiativet. Stort tack Maria. Stort tack alla. Och god vänner, om blott 12 minuter så tar vi samtalet vidare i det första Green Hush Award någonsin. Vad är då Green Hush? Ja, motsatsen till greenwash kan man säga. Folk får förstås inte överdriva sina klimatpåståenden. Men just det vi hörde alldeles nyss här på scen, vi som är här live. När vi vet att någonting bra händer inom klimat och hållbarhet. Vad ska till för att det verkligen berättas och sprids på bästa möjliga sätt? Om nu 11 minuter här på scen, Green Hush Award. Och så vet vi att det fanns flera som ville passa på att ställa frågor. Njut av att vi har gräddan av effektiv logistik här. Ut med i solen en liten stund. Ta det där samtalet. Syns vi här igen klockan 10:00.